Då har vi strax startbilen i rörelse i det andra uttagningsloppet till Olympiatravet. L.C. Pettersson broddas minne från innerspår nummer 1, Fire to the Rain. Nummer 2, Rocky Winner. 3, Westerbo on the News. 5, Springer om. 6, Solvato. 7, Flex Lane. Och allra längst ut bakom startbilen svingar den stora favoriten hemma hästen. 8, Mosaic Face. Kommer här ur svängen och har cirka 100 meter kvar till start. De har gått i V75s tredje avdelning, L.C. Pettersson Broddas minne 2017. Mitt i banan här snabbstartar bland annat nummer 5 Springer om. Här kommer Mosaic Face. Där finns 2 Rocky Win invändigt. 1 Fire to the Rain. 1 Fire to the Rain, 2 Rocky Winner vidare spåren med 8 Mosaic Face. Men det är nummer 1 Fire to the Rain som leder. För 2 Rocky Winner, 8 Mosaic Face, allt jämnt hängandes i tredje. I rygg på ledaren nummer 3 Westerbo on the News. Tung inledning här för 8 Mosaic Face som tas upp i andra spår. Backar ner i andra par utvändigt 500 meter på 0,7 blankt. Liten lucka ner sen till femtesten som är 7 Flex Lane följd av 5 Spring er om. Sedan han avslutar 6 Solvato. Nummer 1 Fire to the Rain leder. 2 Rocky Winner på utsidan, 8 Mosaic Face i andra spår som 2. Nummer 3 Westerbo on the News finns ju rygg på ledaren. Där invändigt sedan nummer 7 Flex Lane. Peter Ingves 1 Fire to the Rain kommer ur svängen. Det är dags för 1000 meter alldeles strax för ledande nummer 1 Fire to the Rains del. Börjar 1000 meter där på 1:10,5. Snabb första 1000 meter här utav L.C. Pettersson Broddas minne 2017 för nummer 1 Fire to the Rains del med utvändiga 2 Rocky Winner. Nummer 8 Mosaic Face i andra spår som 2a, Westerbo on the News i rygg på ledaren. Sedan invändigt läge för 7 Flex Lane med utvändiga 5 Springer om. Sedan avslutar 6 Solvato. Det är nummer 1 Fire to the Rain som ges ut här på den bortre långsidan för utvändiga 2 Rocky Winner. Upp till 1500 meter, de är så gott som sida vid sida. Där bakom skugga nummer 8 Mosaic Face. 1500 meter på 11,1. Ska in här i slutsvängen med nummer 1 Fire to the Rain i ledningen. Full fart då i spåren på nummer 8 Mosaic Face som byter ut andra utemot ett avancemang i tredje spår. Där bakom i släptåg finns nummer 5 Springer om, med det nummer 1 Fire to the Rain som leder. Westerborn News väntar på luckan från rygg på ledaren, men när vi svänger in mot upploppet så är det Peter Ingme som leder med nummer 1 Fire to the Rain. Här kommer Mosaic Face och utmanar. 1 Fire to the Rain, 8 Mosaic Face och kommer Spring er om ut i banan. Kommer den sista biten, det är nummer 5 Springer om. Gamlingen Els nummer 5 Springer om, avgör långt ut i banan. Ja, det är bara att applådera. 12-årige Springer om. Som vinner L.C. Pettersson Broddas minne. Och därmed också fixar sig en biljett till Olympiatravet på Åby den 29. Kristoffer Eriksson, segerkusk. Och tränaren, han heter Dan Widegren. 12-årige Springer om alltså. Plockar hem segern i Pettersson Broddas minne, Olympiatravsuttagningen. Vi kan väl börja byta ett ord med tränaren. Kom Danne. Priser ska du också först och klart här. Uff, säger du. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Herregud. Grattis, börjar vi med. Tack så jättemycket, tack. Ja du, det är fantastiskt det här. Vilket skick du har honom i. Ja, han är ju hur jävla fin som helst. Alltså ändå hur speciell som helst. Jag vet inte, jag följer honom precis. Så han sprang och skiftade till någon gång. Och det ena med ett redigt lat. Och sen så när det gällde så då var han bara, ja hur var som helst. Han tog ju ändå en lägg Mosaic Face till slut. Känslan där under loppet, det kördes ett rasande tempo. Han satt ju perfekt där bakom Luddes häst. När kände du att det här kan ju gå vägen? Nej, men runt sista sväng såg det onekligen jättebra ut när han fick liksom sitta i ryck på Ludde och så här. Så att, och när han vred ut så såg man ju att han kommer slå dem. Men sen kom ju Peter loss lite invändigt så att då blev man rädd igen. Men det var säkert.
Det var ju skitsäkert. 11-2, skäms inte för sig. Det var ett härligt lopp. Ja, nej, men han har bara stått och laddat hela dagen. Så jag sa det att antingen gör det ett riktigt kanonlopp eller så kommer han inte gå alls. Det finns inget mellanting idag. Gott. Och nu har du en härlig uppgift. Förbereda honom för Olympiatravet. Ja, hur fan gör man det? Du har nog en aning om hur man ska göra. Jag har säkert en plan på det, men fantastiskt roligt. Härligt, Anne. Stort grattis. Tack så jättemycket. Tack. Dan Widegren, tränaren, springer om och segerkusken. Han heter Kristoffer Eriksson. Stort grattis, Kristoffer. Tack så bra. Vilken skön seger, va? Absolut. Det är fantastiskt roligt att vinna V75 på hemmaplan, så är det. Och springer om också, som gör det fantastiskt bra. Vilket lopp det blev. Ja, det blev ett fräckt lopp. Så att, det var nu sevärt från publiken. Det har inte gått så långsamt där ute idag på banan. Nej, men den banan är fantastiskt fint skick. Så att, tack vare det också att vi kan köra så fort. Säg lite mer om loppet där. Det blev ju, många trodde ju att Ludde skulle forcera till ledningen. Så fick du rygg på honom istället där. Ja, precis. Jag var med lite och körde från början också. Men jag märkte tidigt att jag inte kom förbi invändiga. Då valde jag att ta upp lite. Och de körde ju hårt hela första 300 innan det blev nogslärt tilltid. Men det var ju bra fart hela vägen och jag fick en perfekt lopp i rygg på Luddes häst som drev fram hela vägen. När kom segerfeelingen? Ja, men det kändes ju bra redan 500 kvar, att när han får sådana lopp där så brukar han ju alltid avsluta väldigt fint. Jättegrattis, Kristoffer. Tack så mycket. Vi kan väl byta ett ord med en av ägare i gänget här, Nils Göran, som står här med ett snyggt hederspris från familjen Brodda och med champagne såklart. Stort grattis. Tack så mycket. Han fortsätter att leverera en härliga häst. Ja, det är helt fantastiskt, visst är det det. Han är, i och med 12 år så tror man ju inte det, men han är fräsch och fin och Danne har hållit honom i ett utomordentligt skick. Det är ju nyckeln till det hela, kan man säga, va. Det var känslan där på upploppet? Ja, det var ju helt enormt. Man såg ju det att han hade ju gas kvar och det blev ju lätt till och med. Tack. Det blev ju det. Trots att han låg en längd efter Mosaic Face så blev det lätt. Och extra roligt var ju att vinna det här loppet också för att han är ju född ner på Brodda så att det passar ju, han är ju det, ja. Extra bra att vinna Pettersson Broddas lopp. Ja, men det är ju fantastiskt bra. Visst är det det. Och dessutom så har ju hans syster Springmoen vunnit tidigare idag. Jajamän. Så att det är ju jackpot, kan man säga. Hygglig lördag, du. Det får man säga. Och nu blir Olympiatravet med Springer om som 12-åring. Det hade ni inte riktigt med er in i året, va? Jo, det hade vi. Nej, skämt åsido. Men det var ganska kul för att Dan hade ju pratat med Jon Walter Pedersen innan och skulle stryka en häst för några veckor sedan. Och då frågade Jon Walter, ska du försöka få med Springer om till Olympiatravet? Nej, jag ska stryka en häst. Vi kvalar in själva, säger han då. Det sa han ju lite på skoj, men nu är det ju verklighet. Visst är det så. Jättegrattis. Tack så mycket. Nils-Göran Nilsson, en av delägarna till Springer om. Vi ska strax byta några ord också med Jon Walter, Åby sportchef. Ska han berätta lite hur det ser ut nu inför Olympiatravet när vi har avverkat ytterligare en deltävling. Först hyllar vi vinnaren i Pettersson Brodas minne 2017 Olympiatravet. Springer om!